Hej! Thomas Einfjäll heter jag. Och jag tänkte kort presentera min avhandling Routinizing Workarounds, The Case of a Mandated PDMS in Critical Care. Och jag tänkte främst göra det utifrån de bidrag som jag tycker att min avhandling har. Det första är kring konceptualisering och definition av begreppet workarounds. Då gick jag igenom tidigare forskning och såg då att workarounds har definierats väldigt olika, som vi kan se lite kort här. Och då använde jag sedan de empiriska exemplen på workarounds som fanns i tidigare forskning och utvecklade en konceptualisering och definition utifrån det här. Och det finns också publicerat som en artikel som har fått en del intresse och har, tror jag det är, 54 citeringar idag. Och sen min egen empiri så har jag då tittat på ett teknikinförande på Akademiska sjukhuset som har infört ett PDMS-system på alla kirurgiska avdelningar och alla intensivvårdsavdelningar. Och ett PDMS-system, det är helt enkelt ett system som hämtar information från all medicinsk utrustning. Och det kan ju vara allt ifrån hjärtrytm som vi kan se här, de olika graferna för. Och de dokumenterar även all ordinering av läkemedel i det här. Och även sen när man ger de här läkemedlen. Så all den här informationen finns här och presenteras både som grafer och som text då. Och det som är spännande kanske är dels den här kontexten i sjukvården, men även det att systemet måste användas. Alltså alla användare måste använda det här i sitt jobb. Det finns ingen möjlighet att strunta i det här systemet. Det finns ju möjlighet kanske att minska sitt eget användande, men inte att inte använda det alls. Och jag har använt observationer och intervjuer. Och så har jag använt practice theory och mer specifikt routine dynamics som mitt teoretiska ramverk. Och det jag har sett då när jag analyserade de observationer och det jag fick fram i intervjuerna då, med hjälp av routine dynamics. Så man ser kanske främst på samspelet mellan den ostensiva och den performativa aspekten, alltså kring stabilitet och förändring, så har jag kunnat sett där och förklarat då att de här workarounds som jag observerat, varför det var så att vissa av dem försvann, varför vissa förändrades och varför vissa fortsatte att utföras. Och även att jag har ju tittat på två primära avdelningar och det var också så att vissa workarounds försvann på den ena avdelningen men fortsatte att utföras på den andra. Och det här är ju då intressant för att kunna förstå, så att säga, hur ska man göra om man vill bli av med workarounds till exempel då. Också tittat på artefaktens roll och då kanske specifikt på det här samspelet mellan artefakten och den performativa aspekten då. Och hur olika workarounds-rutiner förändras och uppkommer då. Så har vi ett exempel här som man ser lite bilder ifrån en workarounds-rutin och hur den förändrades. Andra bidrag som jag har är ju då tittat på betydelsen av makt, både när man har kodat in saker i systemet, vilken makt det ger, men även mellan olika grupper eller individer på den här platsen då, och hur det spelade in för workarounds.
Även workarounds och motstånd, alltså resistance, där jag ifrågasätter den kopplingen som finns i en del litteratur. Och så har jag också en detaljerad beskrivning av min empiri som då gör det möjligt för andra att använda, bygga vidare på eller ifrågasätta mina slutsatser. Det var en väldigt kort presentation. Tack!